Hej allihopa, välkomna tillbaka till en helt ny live på mig här på min kanal. Tja Elvin, tja Linus, tja Liverpool. Jag visste att ni skulle komma in på Dirras och ni två mina bästa mods kommer in på Dirras. Kungar är de. Köra till KBB_Elvin07 och Liverpool 78 Liver. Gå in och subba på dem. De är mina bästa mods man kan ha alltså. Va? Ride. Den är Hej, någon som vill spela? Okej då Elvin, ja, spela. Jag ska invite dig. Jag behöver dig som hjälp med mina challenges. Har du bytt namn eller? Vänta, heter du KBB nu? Alltså Okej, vad heter du då? Jag hittar inte dig. Alltså, vad har du bytt till? Saltchoklad, är det du? Fan, tror att det är du? Saltchoklad. Jaha, det är du som är piggare Bob. Jo. Okej. Jag hittar ingen bild där. Oj. Hej Jo, har du bytt namn nu? Ja. Jag heter Bob the Builder för typ... Ska du hjälpa mig till Tiger 100 eller? Vad har du för challenges? Ja, nu vet du det, typ hoppa ner och dö. Reboot van. Får man en hel tier då eller? För jag får 1000. Du kan ju också göra det sen åt dig. Mille kanske kommer byta namn också. Varför kunde du inte byta namn till KBB byggare Bob? Eller kunde du inte? Jag vill ta det då. Men byggare Bob, wow, alltså jag bara... Förut när du invitade mig, jag bara... Men fan är det där? Äckel eller något? Byggare Bob, jag är ju det på Fortnite. Alla spammar byggare Bob som är inne. Eller är det bara jag inne? Nej, Linus, Linus, vi kan köra sen. Men alltså, om ni spammar byggare Bob i chatten alltså. Spamma byggare Bob nu. Liverpool, du med. Byggare Bob. Nej, brus. Bara spamma det nu. Bara spamma det. Mille, om du byter namn, vad kommer du byta till då? KBB. Jag tror jag kanske vet, jag vet inte, men kanske. We got Rob.
Alltså, vänta Mille. Shit vad det laggar. Vad skulle du byta namn till då? Mille. Mille min digga. BTB. Mille kanske. By the way, Mille eller? Oh shit vad det laggar. Jag vet inte. Landar vi ens? Jag kommer typ dra hit och ta såna här saker eller BTB Liverpool. Vad betyder det? Får lista ut. Vänta, är det klan? Du får Eller lista är det ut. KVB Mille 73? Understreck har du glömt. Vänta, har jag inte gjort den eller? Nästa gång jag måste byta namn då kostar det 91 kronor i så fall. Vänta, hur mycket kostar det nyss då? Det var gratis första gången. Nej, Elvi. Eller KBB Mille. Kan jag få reporter? Fan. Lägger för mig med. Eller jag har 59 ping. 60. Jag kan ligga. Så du tycker jag ska dö? Ja, alltså dö. Okej. Bye bye. Haha, hejdå. Hejdå. I'm the sweat force in the world. Oh shit. Oh. Vad fan gör du? Jag kommer inte kunna ta dig. Hoppa ner på lavan. Hejdå. Men alltså. Vad kvar han? Jag tar med den här. 18 efter den här matchen kommer jag få ta 100 skinnet alltså. Boys, var beredda på att ta 100 skinnet. Vänta, deltagare. Vilka inne? Okej. Jag Liverpool leaders. Okej. Varför brukar du köra med noob gliden och default då? Jag tycker om den. Nice. Jävlar, de hade mycket loot alltså. Jag vill också ha lite loot. Spamma ta er under chatten. Okej, alla spamma ta er under chatten nu. Okej, alla som ska spamma ta er under kan vara med sen. När jag skulle skriva det, då kom det upp som förslag bara torr. Nice. Yes, we do. Alltså jag vill ha min grön SMG. Lite amma tack. Okej. Du får lite ammo sen då.
Tire 100. Torr 100 istället skulle vara bättre. Torr 100. En torr 100. Alla spammar. Den är bäst. Nej, Elvin är bäst. Nej, om du ser det så blir de ommod. In the chat. Nej, gör inte det. Eller jo, gör det. Så kan jag få lite ammo och sånt, eller jag har 0 ammo av allt. Jag har inget, så jag kan inte ens skjuta ett piss. Jag är redan fått ta i runda skinnet, det är poppen. Någon här, jag tänker 30 euro borta. De är lite längre bort. Efter det poppen, de kommer här. Men det är chill. Jag har redan fått Tire 100. Kusslen är bäst. Kusslen är bäst. Kusslen är bäst. Nice. Okej, kolla nu boys. Var ready for Tire 100. Tire 100. Woohoo! What you mean to have to be mad? It's only a game. Woo! Master key, Kai. Yes, brush. Waiting for a call baby on Kusslen 73 to ready up. Det står det. Vänta, tryck I'm ready. Nu ska jag se om det är så för mig. Vänta. Waiting for Bigger Bob. No skit som ready. Vänta. Shrimmy, jag kommer gå off och sen